Helena Gustafsson bor i en bostadsrätt i Hammarby Sjöstad i Stockholm sedan snart 8 år. Och hon är glad för det. Det är ju bra att man får en fin värdeökning på sin lägenhet om man har tur och har köpt den för bra pris. Och att man kan inreda den precis som man vill. I grannhuset har Bo Mellberg bott lika länge fast i en hyresrätt. Och han är glad för det. Jag trivs alldeles utmärkt. Bor man i allmännyttan så trivs man oftast. I det här huset bor Bo i sin hyresrätt och i det här huset bor Helena i sin bostadsrätt. De är grannar men lever samtidigt i skilda världar, det visar TV4-nyheternas uträkning. Vi har jämfört boendekostnaden för 2 likvärdiga fyror på 90 kvadrat i de bägge husen sedan de byggdes för 8 år sedan. För hyresrätten har kostnaden stigit från drygt 12 000 kronor i månaden till 13 358 kronor idag. Total boendekostnad för 8 år, nästan 1,23 miljoner kronor. En lika stor fyra i bostadsrättshuset kunde man köpa för 3,65 miljoner. Avgiften har legat i princip still, men räntan har rört sig mycket. Lånade man till hela insatsen och valde rörlig ränta för allt blir den totala boendekostnaden 1,44 miljoner. Alltså mer än för hyresrätten. Men efter ränteavdraget blir det bara 1,16 miljoner kvar. Och har man varit duktig och prutat på räntan med en halv procentenhet så sjunker totalkostnaden till lite drygt 1 miljon. Skillnad 166 000 kronor eller drygt 1700 i månaden. Reaktionen är ju att det finns en orättvis beskattning mellan upplåtelseformerna. Och där man på sikt måste se över det här. Att få en mer neutral beskattning. Vad är det som bör förändras? Det jag framförallt tänker på är ju möjligheten då att göra ränteavdrag. Men även sådana saker som att vi har rotavdrag för ägt boende men inte för hyresboendet. Utöver den lägre boendekostnaden har bostadsrätten nästan fördubblats i värde. Vinsten idag skulle vara omkring 3,5 miljoner kronor. Dessutom har inflationen ätit upp ungefär 8% av lånen, det vill säga ytterligare 290 000 kronor i vinst. Total värdeökning drygt 39 000 kronor i månaden före skatt. Jag tycker inte att det är rätt. Man ska kunna göra ett bostadsrätt när jag har ju sitt berättigande naturligtvis också. Men det borde vara jämförbara förhållanden. Har man tur också så kan man ju få ta del av en värdeökning. Och det har man ju inte som hyresrättsinnehavare. Enligt vår uppfattning så är det ingen orättvisa. Som bostadsrättshavare så är man delägare i en ekonomisk förening och man tar också risken för att det kanske kan gå åt andra hållet också, att bostadsrätten kan sjunka i värde. Så ränteavdragen bör vara kvar? Som det ser ut i dagsläget, ja. På plats i studion, Ulla Andersson, Vänsterpartiet, Ulf Kristersson, Moderaterna och Helena Gissén. Varsågod. Välkomna hit, båda två. Ulla Andersson, ni i Vänsterpartiet är ju tydligast för en sänkning av ränteavdragen. Varför är det en bra idé? Ja, vi har ju föreslagit en nedtrappning med 1% per år och i 5 år och ett tak för ränteavdragen. Jag skulle vilja säga att det är främst av 3 anledningar. För det första så har vi fått varning efter varning över att vi har en bostadsbubbla som riskerar spricka på bostadsmarknaden. Och alla vet att ränteavdragen eldar på priserna och därmed ökar också hushållens skuldsättning. Så vi måste agera och ränteavdragen är viktiga för det. För det andra så är det ju så att räntebidragen är ju en stor kostnad i statens budget. Kostar mer än alla barnbidrag. Och skulle vi börja trappa ner dem så skulle vi frigöra resurser för att bygga bostäder som människor med vanliga inkomster hade råd att bo i. Och för det tredje så är de oerhört orättvisa. Det är ju den mest, det finns ingen annan reform eller skatt som omfördelar så mycket. Men det är bara det att det är åt helt fel håll. De 10% rikaste får 20 gånger mer i ränteavdrag än de 10% fattigaste. Ulf Kristersson, de rika har råd att betala, pengarna behövs till annat. Vad säger du om det? Jag tycker man ska vara försiktig med ränteavdragen och det enkla skälet att det påverkar enskilda hushåll väldigt, väldigt mycket. Vi pratar om tusentals kronor i månaden för människor som bor i våra större städer och har vanliga lån för villor eller för bostadsrätter. Där ska man vara försiktig, framförallt i ett läge där du dessutom inför amorteringskrav och tvingar fram försiktighet i skuldsättning på det sättet. Jag tycker man ska ta en sak i taget och vara mycket varsam med enskilda hushållsekonomi. Är det inte så att det här riskerar att bli mest kännbart för de som redan har små marginaler? Det är ju så att oavsett om det är en barnfamilj eller ett enskilt hushåll så är det ju de som har högst inkomster som får mest i ränteavdrag
genomsnittet i ränteavdrag är 4 700 kronor per år. Och vårt förslag är ju en försiktig nedtrappning. Det skulle handla om för ett lån på 2 miljoner med 33 kronor i månaden. Och jag skulle vilja säga det. Är man rädd om hushållens ekonomi, då måste man agera för att förhindra att den här bostadsbubblan spricker. För det får katastrofala följder för den enskilde och för statens finanser. Det kan vi inte tillåta. Jag skulle nog säga att det handlar om miljoner av hushåll som har ränteavdrag. Och det är det som visar en analys rätt nyligen, att det är även människor med låga inkomster har betydande ränteavdrag. Har gått in i sina fastighetsköp och sina lägenhetsköp på de premisserna. Jag säger inte att man inte kan ändra någonting någon gång i framtiden, men man måste vara mycket försiktig i det läge vi är just nu. Framförallt när vi gör andra saker samtidigt. Men nu säger ju alla partier, utom Moderaterna, att de är öppna för en sänkning av ränteavdragen. Måste inte ni börja tänka? Ja, det förvånar mig lite grann bara för att det handlar ju ränteavdragen. Många ekonomer vill ju prata om den i en slags skuldsättningssammanhang. Och den sort, jag har respekt för den sortens risker. Nu pratar vi om bostadspolitiken och det handlar inte om ränteavdragen. Bostadspolitiken handlar om hur ska vi bygga fler bostäder så fler kan komma in på. Men om man ska få en uppgörelse, måste inte ni vara beredda? Jo, men alltså, man kan väl inte blanda äpplen och päron hur mycket som helst. Jag tycker att vi på allvar lösa bostadsbristen som har blivit bostadskrisen i Sverige, då måste man prata om de två saker som det i grund och botten handlar om. Det är hur bygger vi mer nytt så fler kan komma in och hur ökar vi rörligheten på bostadsmarknaden. Det har inte med ränteavdragen att göra överhuvudtaget. Det har det att göra, för ränteavdragen kan ju finansiera ett ökat byggande av till exempel hyresrätter. Men det är ju så här också, Ulf. Men då pratar du om en ren skattehöjning. Nej, det har jag inte pratat om. Det blir ju konsekvensen. 33 kronor i månaden för ett lån på 2 miljoner, det tycker jag, de flesta hushåll kan klara av. Men det är ju också så här att ränteavdrag går ju framförallt till de rikaste hushållen. Era kärnväljare i Danderyd till exempel. Och jag tror att det är de ni värnar. Alltså oavsett vad som händer i övrigt så har ni alltid deras bästa i fokus. Vi ska gå och det här vidare. Kommer att få oerhörda konsekvenser om bubblan spricker. Ni måste ju ta ert ansvar. Vi ska gå vidare just till bostadsbyggande. Det behöver byggas 700 000 nya bostäder fram till 2025 enligt Boverkets beräkningar. Det är ju nästan ett helt miljonprogram. Vad har ni för idéer för hur det här ska kunna bli verklighet? Vi har ju lagt förslag som skulle göra verklig skillnad. Vi har ju till exempel föreslagit att företag som bygger hyresrätter ska kunna erbjudas ett topplån av staten med en låg ränta. Eftersom det är dyrare att bygga hyresrätter, det är en större risk och en större ränta. Vårt förslag skulle leda till att det kunde byggas ungefär 50 000 hyresrätter per år som vanligt folk skulle ha råd att bo i. Och vi föreslår också ett investeringsstöd. Och det här ska ju då kopplas till hyresnivåer. Men de här subventionerna tror ju ingen i oppositionen på. Måste inte ni också vara beredda att slakta heliga kor och kanske börja tänka i banor av marknadshyror till exempel? Jag skulle vilja säga att om man tittar tillbaka i historien så kan vi se att när marknaden har fått sköta bostadspolitiken då har bostadsbyggande sjunkit katastrofalt. Men när staten tar sitt ansvar och ser till att det finns bostäder åt människor och därmed också går in och till exempel då erbjuder topplån, då ökar ju bostadsbyggandet otroligt mycket. Och därför är det ju så viktigt. Och marknadshyror skulle ju bara leda till att vanligt folk inte skulle ha råd att bo. Det är inte i första hand oppositionen som underkänner subventionspolitiken. I stort sett alla bostadsexperter i hela Sverige underkänner detta. Vänsterpartiets förslag, det är en del av problemet, inte en del av lösningen. Vi satt på de första samtalen vi hade här om dagen. Jag var med på de samtalen, det var inte du. Men det var ett enda parti som avvek fundamentalt från den grundläggande analysen. Det var Vänsterpartiet som vill köra vidare i de spår som har lett in i Sveriges bostadskris istället för att nu leta efter ny politik som kan lösa krisen. Men det ni föreslår, det är ju då regelförenklingar. Ni har pratat mycket om lägre bullerkrav till exempel, att man ska minska rätten att överklaga byggen och så vidare. Det låter som små saker som inte skapar ett miljonprogram. Det är ju inte små saker. Dessutom har ju inte minst Vänsterpartiet röstat systematiskt emot alla sådana förslag tidigare. De är ju viktiga därför att vi vet att vi har väldigt mycket byråkrati och regler i Sverige som hindrar den sortens bostäder som många, men inte alla, skulle kunna bo i. Och i ett läge där vi har en stark inflyttning till våra storstäder, många unga som inte kommer ut, då måste vi tänka nytt. Ni har under 8 års tid haft möjlighet att ändra på regelverk. Och det byggs mer nu än tidigare och också. Och ni har fortfarande inte kommit åt bostadsbristen. Priserna skenar och krisen för, eller risken för en bostadsbubbla är enormt hög. Det byggs ju mer och man löser ju inte problemen med högens förslag. Jag måste bara fråga er båda två. Högre bostadskostnader, det håller ju liksom inte ihop. Ni står ju väldigt långt ifrån varandra. Hur optimistiska är ni egentligen att det ska kunna bli en bostadsuppgörelse? Jag hoppas verkligen att vi ska hitta lösningar. Men det handlar ju om att man måste bygga bort bostadsbristen och förhindra
en bostadsbubbla som riskerar att spricka. Det är det ansvaret vi har att ta. Och tyvärr så tycker jag att Moderaterna saknar förslag för att förhindra den här bostadsbubblan. Regeringen kommer tvingas välja om de ska luta åt Vänsterpartiet, ska man säga, traditionella bostadspolitik, eller luta åt Alliansens vilja till reformer. Till marknadshyror. Tack så mycket båda två för att ni kom hit.